En stark avslutning på året innebär naturligtvis för att förutsättningarna är bra för en bra början på det kommande året. Vi kan nog dock räkna med att tillväxten inte blir lika stark som den har varit under 2017. Vi kan också räkna med att konjunkturen kommer att ändra karaktär, där antagligen mer investeringsinriktade verksamheter bidrar mer till tillväxt, samtidigt som mer konsumentinriktade verksamheten kan komma att bidra mindre.